Hej och välkomna till Jönköpings läns museum och minifredag. Josefin Ottosson heter jag och idag så ska vi titta på det här verket av Ann-Marie Björstrand och det heter Älskade pion. Och det är ju fantastiska blommor på det och pioner kommer ju ofta att blomma nu på sommaren och många tycker mycket om dem. Men det är inte alla blommor som är så omtyckta, det finns ju något som ganska många har i sina trädgårdar eller runt om kan man se den, ute lite var som helst, till och med i asfalten, och det är de här, maskrosen. Som en del tycker är jättevacker och en del inte gillar alls. Men jag tänkte att vi ska inspireras av maskrosen nu och skapa oss en egen maskros. Och vi ska använda något som vi inte har haft innan och målat med. Vi ska måla med diskborste. Det är något som man har hemma. Och sen kan man göra det här antingen med flaskfärg. Vi har här. Eller med vattenfärg. Och så behöver man ett papper. Så jag börjar. Och maskrosorna, de är som allra finast när det är många ihop, så vi gör många här. Sen är ju ett tips nu, när maskrosorna har blommat över, så kan man ju faktiskt blåsa på dem. Och då flyger fröna långt, långt bort. Det vet jag att många barn tycker om. Jag tror många vuxna tycker om det också. Men det sprider ju lite ogräs så, men ja. Då tog jag en pensel här och målade lite skaft. Och sen så vill jag ha blad och då kan man ju faktiskt, jag har förberett och klippt ut. Jag kan ta ett papper i någon härlig färg. Jag tog grönt här, det kan vara någon annan färg. Och sen så tar man ett limstift. Och limmar dit detta. Så har man fått en maskrosbild med hjälp av en helt vanlig diskborste. Och så här kan de se ut när de har torkat. Ha en fin fredag. Vi ses nästa vecka.